Här kommer en liten komplettering till förra delen. Vi hade ju run här. Här hade vi frozen. Om jag klickar här uppe så borde ju gravitationen göra att den går dit upp. Men det gör den inte. Utan den ramlar ner oavsett vad jag klickar. Och det verkar vara så att den är in i ett liquid. Men här set gravity. Den måste finnas i liquid som körs i game loopen hela tiden. Så vi tar in ett liquid och klickar där och tar cut. Så plockar ut den från init liquid, den där gravity-raden, och lägger in den i liquid istället. Där framför tar ny rad och paste. Så då har vi den i liquid. Så nu kommer den där set gravity att anropas i game loopen här hela tiden när vi kör liquid. Så då kommer den att påverkas var vi klickar någonstans. Så vi har så, om jag klickar här uppe då så borde ju när jag kör liquid den gå upp ditåt. Och det verkar det som den gör. Och klickar här nere så kör den där nere. Åker den ditåt. Så. På det sättet. Så då har vi de två olika lägena där. Så. Kan man stanna, köra om man vill. Så, det var bara en liten komplettering.